Filip Elgestål, Frölunda i J18, vinst mot HVKT i J18 med 2-4. Hur ser du matchen? Nej, men jag tycker det är en bra farfull match. Jag tycker det är, första perioden tycker jag vi spelar helt okej. Jag tycker vi avvaktar lite. Och, men ja, vi får inte riktigt så långa anfall, men i andra perioden tycker vi ja, höjer intensiteten och åker mycket mer skridskor och får de här långa anfallen och skapar mycket mer lägen. Så. Tredje tycker jag vi fortsätter så som vi gör i andra och vinner matchen, så det är gett. Nu har vi pratat väldigt mycket om att ha puckkontroll inom laget. Du tycker väl att det var något som ni upplevde att ni hade idag. Mm. Är det något som ni pratade särskilt om inför matchen? Ja, ja, absolut. Det är ju självklart viktigt att ha puckkontroll, speciellt sådana här bra matcher. Då, något HV som inte bara slänger iväg pucken och ja, tar det lugnt och bra snack. Och, så jag tyckte det var bra idag faktiskt. Mm. Ja. Du gjorde ju 0-2-målet. Kan du berätta om målet? Ja, jag får en av Forsmark i slottet och så gör jag en kroppsfint och får sidled på målvakten och skjuter den bort i stolpen. Så ja, men var gett för att göra målet. Mm. Härligt. Om du får summera säsongen hittills, vad säger du om den så här långt? Min egen insats eller laget? Nej, men jag tycker laget så var lite... Ja, i början av säsongen var det lite hackigt. Jag tyckte vi hade lite otur och så, men nu i slutet här tycker jag vi har höjt oss och spelat riktigt bra de här senaste matcherna. Mm. Så min egna är jag rätt nöjd med än så länge, så, men det är bara att fortsätta, inte slappna av. Mm. Jag pratade med Elias Andersson i HV här nu efter matchen och jag såg ju att ni pratade med varandra där efteråt. Mm. Var det lite, så här, lite glidningar från dig då eftersom ni vann idag? Ja, lite kanske. Det är lite kul att rätt kanske ibland, men... Tröja borta på söndag. Ja. Hur, har du börjat tänka någonting på det? Ja, eller det... Tröja hemma på söndag? Ja, men det är en tuff match. Tröja är ett riktigt bra lag. Och så, det är bara att vara riktigt taggad och så ska vi ta 3 pinnar. Alltså. Mm. Det skiljer ju lite lagen emellan. Tittar man på HV så är det mer spelande lag, men Troja kanske känns något tyngre ändå. Ja. Vad kommer gälla liksom, om du kan utveckla? Nej, men det är ju stenhårt jobb liksom. Det är aldrig vara avslappnad eller driva på mål och ja, stenhårt jobb. Skitbra. Grattis till segern. Tack så mycket.